Nu ska vi i alla fall över till spökenas värld, de japanska spökenen. Och de är många och de är roliga, åtminstone i serien Obake. Det är ett ambitiöst försök av det kommersiella tv-bolaget TBS och teckningsbolaget Toei Animation att göra någonting utöver det vanliga. Man försöker sammansmälta den gamla japanska folksagan med nutida samhällskritik. Det ska vara kritik mot var vi har kommit hän i kärnvapenrustning och annat elände. Det är alltså en fråga att ställa. Vem är de verkliga monsterna? Vem är de onda andarna och varför har det blivit som det har blivit? Åtminstone säger man så i den japanska broschyren. Men det är lite svårt att känna igen det där när man ser serien. Japanerna är övertygade om, de flesta av dem, att det finns onda andar och goda med för den delen runt omkring oss. Vi kan inte se dem. Men en gång om året så håller de här spökena möte. Och tre stycken japaner som var ute på en promenad i en mörk och kuslig skog en kväll, ja, de träffade på alla de där.落ちたら助からぬぞ。安全をな、よ、普通。お経より足元をちゃんと見て歩いてください、光年さん。生意気言うな。光年一本取られたな。笑ってる場合じゃないです。よし、行こう。正々堂々とやれよ。さて、東側の出場選手を紹介しよう。まず雷獣小僧、次風鈴、恨み竜、病気が欲しい、病気が欲しい、ぬらりしょん、アメグリ小僧、鬼どっち、最後に三つ目を入道、
ちょっと一休みダメですか元陽さん。まだまだ腹減った。もうじき山の上だ。飯はそこへ着いてからだ。なんですあれ。あれはカラステングだ。カラステング、気をつけろ。妖怪に尻を舐められるぞ。坊主どもが、分かった分かった、そいつは大長老様に任せておけばいいんだ。次腹減った。もうおにぎりまだですか。あれを見ろ。お。何をしているのでしょうか。もしかしてあれが、あれが有名な変化比べだ。あの声は変容。お上人様だ。お上人様。お上人様。なんじゃ。お上人様、あれは妖怪どもの声です。やつらあの先の鞍馬山の頂上で変化の技を比べ合っているのです。おお、そりゃ面白そうじゃの。とんでもありません。あの者どもは何をするかわからん化け物ですぞ。そうだ、お上人様のためにまずやつらを。たわけ者めが。ごめんなさい。元陽、わしは決して怒っているのではない。ただ仏に仕える者としてお前たちの考えの浅さが情けないのじゃ。よいか、日蓮上人もまた法然上人もこう説かれておる。罪深き者にほど仏の慈悲を与える。たとえ天下の大罪人であったとしても、その者を憎まず得度させよとな。ならばたとえガキ畜生であろうとも、仏の慈悲をもって接するのが仏の弟子たる我らの道ではないか。ましてや世の人々から妖怪と罵り、あざけられておる者たちが年に一度の変化比べをしている楽しみを人間が邪魔をしてよいと思うのか。彼らの祭りを妨げる権利はなかろう。おお、やったるやったる。楽しそうな声が聞こえてくる。
どうじゃ、一つもちっとそば行って見物しようではないか。さすが岩石かまどの恐れ入ったわい。西吉郎東鉄倉庫のバカ、見られたらどうする。鉄倉庫の実にはまいったまいった。いやいやいやいや、貴殿こそいつもながらの恐ろしい悪力だよ。病気が欲しい、病気が欲しい。ぬらりっしょん。雨降り小僧。Nu ska vi i alla fall över till spökenas värld, de japanska spökenen. Och de är många och de är roliga, åtminstone i serien Obake. Det är ett ambitiöst försök av det kommersiella tv-bolaget TBS och teckningsbolaget Toei Animation att göra någonting utöver det vanliga. Man försöker sammansmälta den gamla japanska folksagan med nutida samhällskritik. Det ska vara kritik mot var vi har kommit hän i kärnvapenrustning och annat elände. Det är alltså en fråga att ställa. Vem är de verkliga monsterna? Vem är de onda andarna och varför har det blivit som det har blivit? Åtminstone säger man så i den japanska broschyren. Men det är lite svårt att känna igen det där när man ser serien. Japanerna är övertygade om, de flesta av dem, att det finns onda andar och goda med för den delen runt omkring oss. Vi kan inte se dem. Men en gång om året så håller de här spökena möte. Och tre stycken japaner som var ute på en promenad i en mörk och kuslig skog en kväll, ja, de träffade på alla de där.落ちたら助からぬぞ。お経より足元をちゃんと見て歩いてください。光年さん、生意気言うな。光年一本取られたな。笑ってる場合じゃないです。よし行こう。
紹介しよう。まず雷獣小僧。